Häst. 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 Tallrik. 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 Öra. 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 Kock. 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 Hata. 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 Dra. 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 Nötkött. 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 Golv. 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 I. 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 Penna. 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 Häst. Häst. Tallrik. Tallrik. Öra. Öra. Kock. Kock. Hata. Hata. Dra. Dra. Nötkött. Nötkött. Golv. Golv. I. I. Penna. Penna. Anka. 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 Skriva. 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 Tjock. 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 Stå. Stå. Stå.
stå växa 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 frånvarande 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 djur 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 göra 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 barberar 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 smörgås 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 anka anka skriva skriva tjock tjock stå stå växa växa frånvarande frånvarande djur djur göra göra barberar barberar smörgås smörgås kök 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 ursäkt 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 fånga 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 potatis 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 leende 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 äta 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 bra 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 skaffa sig skaffa sig
Skaffa sig. Skaffa sig. Öga. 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 Botten. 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 Kök. Kök. Ursäkt. Ursäkt. Fånga. Fånga. Potatis. Potatis. Leende. Leende. Äta. Äta. Bra. Bra. Skaffa sig. Skaffa sig. Öga. Öga. Botten. Botten. Räv. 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 Skede. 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 Steg. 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 Mus. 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 Studerande. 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 Kontanter. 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 Dyr. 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 Sköldpadda. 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 Hoppas. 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 Arg. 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 Räv. Räv. Skede. Skede. Steg.
Steg. Mus. Mus. Studerande. Studerande. Kontanter. Kontanter. Dyr. Dyr. Sköldpadda. Sköldpadda. Hoppas. Hoppas. Arg. Arg. Innan. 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 Middag. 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 Ha. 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 Stövlar. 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 Cykel. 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 Lila. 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 Långsam. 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 Schema. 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 Låg. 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 Ris. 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 Innan. Innan. Middag. Middag. Ha. Ha. Stövlar. Stövlar. Cykel. Cykel. Lila. Lila. Långsam. Långsam. Schema. Schema. Låg. Låg. Ris. Ris.
Ge. Fotboll. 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 Bakom. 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 Skal. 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 Steka. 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 Så. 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 Älskling. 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 Mage. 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 Ful. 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 Gå. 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 Ge. Ge. Fotboll. Fotboll. Bakom. Bakom. Skal. Skal. Steka. Steka. Så. Så. Älskling. Älskling. Mage. Mage. Ful. Ful. Gå. Gå. Besök. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Galen. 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 Kort. Kort. Kort.
kort färsk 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 hund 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 varm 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 avsluta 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 ledsen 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 vild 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 besök besök ha på sig ha på sig galen galen kort kort färsk färsk hund hund varm varm avsluta avsluta ledsen ledsen vild vild skog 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 dryck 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 svår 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 bakåt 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 igen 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 bok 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 falla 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 får får
Får. Får. Fattig. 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 Jaga. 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 Skog. Skog. Dryck. Dryck. Svår. Svår. Bakåt. Bakåt. Igen. Igen. Bok. Bok. Falla. Falla. Får. Får. Fattig. Fattig. Jaga. Jaga. Brorsan. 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 Bra. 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 Farfar. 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 Häftigt. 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 Skicka. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Fjäril. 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 Väder. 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 Brandman. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Brorsan. Brorsan. Bra. Bra. Farfar.
Farfar. Häftigt. Häftigt. Skicka. Skicka. Gifta sig. Gifta sig. Fjäril. Fjäril. Väder. Väder. Brandman. Brandman. Koka upp. Koka upp. Kjol. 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 Stol. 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 Resa. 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 Inbjudan. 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 Kör. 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 Sälja. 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 Strumpor. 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 Hjälp. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Mormor. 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 Kjol. Kjol. Stol. Stol. Resa. Resa. Inbjudan. Inbjudan. Kör. Kör. Sälja. Sälja. Strumpor. Strumpor. Hjälp. Hjälp. Ha sönder. Ha sönder. Mormor. Mormor.
Orm. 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 Tryck. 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 Klocka. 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 Go. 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 Borsta. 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 Baka. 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 Blod. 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 Läsa. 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 Göra. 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 Orm. Orm. Tryck. Tryck. Klocka. Klocka. Gå. Gå. Borsta. Borsta. Baka. Baka. Blod. Blod. Hatt. Hatt. Läsa. Läsa. Göra. Göra. Hacka. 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 Ton. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Spela. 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 Betala. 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 Dröm. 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 Gaffel. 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 Låna. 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 Kropp. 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 Hacka. Hacka. Ton. Ton. Stanna kvar. Stanna kvar. Näsa. Näsa. Spela. Spela. Betala. Betala. Dröm. Dröm. Gaffel. Gaffel. Låna. Låna. Kropp. Kropp. Målning. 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 Armbåge. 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 Fläsk. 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 Vilja. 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 Se. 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 Läkare. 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 Byxor. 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 Fröken. Fröken.
Fröken. Fröken. Blåsigt. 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 Knä. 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 Molning. Molning. Armbåge. Armbåge. Fläsk. Fläsk. Vilja. Vilja. Se. Se. Läkare. Läkare. Byxor. Byxor. Fröken. Fröken. Blåsigt. Blåsigt. Knä. Knä. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sjuksköterska. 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 Sur. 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 Linjal. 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 Tå. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kall. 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 Äpple. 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 Björn. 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 Färg. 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 Tvärs över. Tvärs över. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sur.
Sur. Linjal. Linjal. Tå. Tå. Använda sig av. Använda sig av. Kall. Kall. Äpple. Äpple. Björn. Björn. Färg. Färg. Tand. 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 Bära. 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 Bröst. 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 Stolthet. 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 Meddelande. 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 Följ. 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 Enorm. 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 Lektion. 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 Kanin. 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 Nu. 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 Tand. Tand. Bära. Bära. Bröst. Bröst. Stolthet. Stolthet. Meddelande. Meddelande. Följ. Följ. Enorm. Enorm. Lektion. Lektion. Kanin. Kanin. Nu. Nu.
Billig. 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 Ut. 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 Lätt. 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 Av. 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 Tunn. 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 Gammal. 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 Ön. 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 Sjuk. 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 Familj. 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 Gruta. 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 Billig. Billig. Ut. Ut. Lätt. Lätt. Av. Av. Tunn. Tunn. Gammal. Gammal. Ön. Ön. Sjuk. Sjuk. Familj. Familj. Gruta. Gruta. Sjunga. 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 Komma. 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 Håll. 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 Minne. Minne. Minne.
Minne. Rädsla. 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 Förstå. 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 Lim. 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 Drake. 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 Post. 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 Ansikte. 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 Sjunga. Sjunga. Komma. Komma. Håll. Håll. Minne. Minne. Rädsla. Rädsla. Förstå. Förstå. Lim. Lim. Drake. Drake. Post. Post. Ansikte. Ansikte. Sax. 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 Suddgummi. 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 Runt. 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 Tandläkare. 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 Brun. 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 Sova. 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 Hoppa. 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 Glädje. Glädje.
Glädje. Glädje. Bomba. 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 Tidigt. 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 Sax. Sax. Suddgummi. Suddgummi. Runt. Runt. Tandläkare. Tandläkare. Brun. Brun. Sova. Sova. Hoppa. Hoppa. Glädje. Glädje. Bomba. Bomba. Tidigt. Tidigt. Närvarande. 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 Fängelse. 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 Get. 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 Lyssna. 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 Ljuv. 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 Seger. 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 Passera. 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 Moster. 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 Tacka. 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 Examen. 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 Närvarande. Närvarande. Fängelse. Fängelse. Get.
Get. Lyssna. Lyssna. Ljuv. Ljuv. Seger. Seger. Passera. Passera. Moster. Moster. Tacka. Tacka. Examen. Examen. Tala. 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 Bröd. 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 Bild. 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 Promenad. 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 Hungrig. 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 Flytta. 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 Vakt. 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 Kärlek. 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 Tror. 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 Lång. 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 Tala. Tala. Bröd. Bröd. Bild. Bild. Promenad. Promenad. Hungrig. Hungrig. Flytta. Flytta. Vakt. Vakt. Kärlek. Kärlek. Tror. Tror. Lång. Lång.
dansa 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 polis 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 kontrollera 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 muskel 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 känna till känna till känna till känna till chef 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 farbror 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 döda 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 dörr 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 träffa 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 dansa dansa polis polis kontrollera kontrollera muskel muskel känna till känna till chef chef farbror farbror döda döda dörr dörr träffa träffa grön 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 studie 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 hitta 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 mygga mygga mygga
Mygga. Dö. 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 Dotter. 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 Hål. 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 Mynt. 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 Rök. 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 Springa. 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 Grön. Grön. Studie. Studie. Hitta. Hitta. Mygga. Mygga. Dö. Dö. Dotter. Dotter. Hål. Hål. Mynt. Mynt. Rök. Rök. Springa. Springa. Dal. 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 Väska. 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 Skratt. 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 Bära. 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 Mänsklig. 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 Äta. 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 Punkt. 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 Torr. Torr.
Torr. Torr. Anlända. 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 Dålig. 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 Dal. Dal. Väska. Väska. Skratt. Skratt. Bära. Bära. Mänsklig. Mänsklig. Ärta. Ärta. Punkt. Punkt. Torr. Torr. Anlända. Anlända. Dålig. Dålig. Förlåt. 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 Skrika. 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 Vatten. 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 Efter. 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 Ben. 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 Blomma. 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 På. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Beröm. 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 Gris. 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 Förlåt. Förlåt. Skrika. Skrika. Vatten.
Vatten. Efter. Efter. Ben. Ben. Blomma. Blomma. På. På. Tycka om. Tycka om. Beröm. Beröm. Gris. Gris. Vänta. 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 Hud. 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 Prova. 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 Mycket. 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 Svart. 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 Mun. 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 Myra. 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 Skjorta. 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 Lära. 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 Klassrum. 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 Vänta. Vänta. Hud. Hud. Prova. Prova. Mycket. Mycket. Svart. Svart. Mun. Mun. Myra. Myra. Skjorta. Skjorta. Lära. Lära. Klassrum. Klassrum.
Törstig. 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 Resten. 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 Säga. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Hjälte. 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 Ringa. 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 Köpa. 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 Oroa. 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 Tillbaka. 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 Tillsammans. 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 Törstig. Törstig. Resten. Resten. Säga. Säga. Kolla på. Kolla på. Hjälte. Hjälte. Ringa. Ringa. Köpa. Köpa. Oroa. Oroa. Tillbaka. Tillbaka. Tillsammans. Tillsammans. Par. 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 Mjölk. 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 Gråta. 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 Snabbt. Snabbt. Snabbt.
Snabbt. Klar. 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 Ung. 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 Sätta. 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 Behöver. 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 Byta. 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 Simma. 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 Par. Par. Mjölk. Mjölk. Gråta. Gråta. Snabbt. Snabbt. Klar. Klar. Ung. Ung. Sätta. Sätta. Behöver. Behöver. Byta. Byta. Simma. Simma. Kvinna. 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 Kyckling. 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 Prata. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skrivbord. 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 Svag. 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 Hög. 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 Lögn. Lögn.
Lögn. Lögn. Grå. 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 Kust. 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 Kvinna. Kvinna. Kyckling. Kyckling. Prata. Prata. Njut av. Njut av. Skrivbord. Skrivbord. Svag. Svag. Hög. Hög. Lögn. Lögn. Grå. Grå. Kust. Kust. Hemlighet. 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 Måltid. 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 Våt. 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 Ägg. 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 Ner. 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 Höger. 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 Stor. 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 Kläder. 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 Blåsa. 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 Klocka. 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 Hemlighet. Hemlighet. Måltid. Måltid. Våt.
våt ägg ägg ner ner höger höger stor stor kläder kläder blåsa blåsa klocka klocka vegetabiliska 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 axel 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 gul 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 fot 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 anteckningsbok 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 katt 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 söt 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 flyga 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 smutsig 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 snabb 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 vegetabiliska vegetabiliska axel axel gul gul fot fot anteckningsbok anteckningsbok katt katt söt söt flyga flyga smutsig smutsig snabb snabb
arm, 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 nacke, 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 nacke. Jobb, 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 skära, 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 skära. Fylla, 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 tvätta, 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 tvätta. Frukost, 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 runda, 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 runda. Fisk, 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 vän, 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 vän. Arm, arm, nacke, nacke, jobb, jobb, skära, skära. Fylla, fylla, tvätta, tvätta, frukost, frukost, runda, runda. Fisk, fisk, vän, vän, små, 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 små. Mor, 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 gym, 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 gym. Läsa, läsa, läsa,
Läsa. Hård. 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 Fabrik. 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 Samla. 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 Godis. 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 Bro. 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 Leva. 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 Små. Små. Mor. Mor. Gym. Gym. Läsa. Läsa. Hård. Hård. Fabrik. Fabrik. Samla. Samla. Godis. Godis. Bro. Bro. Leva. Leva. Räkna. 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 Lejon. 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 Ensam. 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 Förmögenhet. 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 Mat. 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 Peppar. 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 Sitta. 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 Lärare. Lärare.
Lärare. Lärare. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tå. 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 Räkna. Räkna. Lejon. Lejon. Ensam. Ensam. Förmögenhet. Förmögenhet. Mat. Mat. Peppar. Peppar. Sitta. Sitta. Lärare. Lärare. Ha kvar. Ha kvar. Tå. Tå. Jacka. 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 Trädgård. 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 Mot. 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 Elefant. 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 Sväng. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Rösta. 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 Tumme. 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 Blå. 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 Levande. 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 Jacka. Jacka. Trädgård. Trädgård. Mot.
mot elefant elefant sväng sväng ring upp ring upp rösta rösta tumme tumme blå blå levande levande kniv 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 både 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 fråga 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 växla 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 lära sig lära sig lära sig lära sig rena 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 måla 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 stark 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 socker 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 sluta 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 kniv kniv både både fråga fråga växla växla lära sig. Lära sig. Rena. Rena. Måla. Måla. Stark. Stark. Socker. Socker. Sluta. Sluta.